Vilka köer det är där ute. Personalchefen ringde idag. Jag har fått tillbaka kontraktet. Där ser man. Det är tydligen hopp om Lili von Schieber. Hon bad till och med om ursäkt. Jaha. Har du snackat med henne? Hur så? Hör du? Nej, klargjorde vissa saker för henne idag, ja. Vadå? Vad sa du för någonting? Jag sa att hon skulle låta oss ha vårt privatliv i fred. Och att hon skulle ge dig ditt kontrakt tillbaka. Annars så skulle jag säga upp mig och ställa till ett jäkla liv. Men var inte det bra? Hör du? Men då tar hon mig tillbaka bara för att slippa en skandal. På sätt och vis så vinner hon. Men snälla Pamela, nu är du väl väldigt pessimistisk. Vi får ju jobba kvar. Och vi får ha vårt förhållande i fred. Och på något sätt så tror jag att Lilja har lärt sig ett annat. Ja, sämre kunde väl vara. Du borde bli politiker. Tar jag som en komplimang. Ja. Trots allt. Tack. Varför kommer inte morfar? Men han vill vara ensam med Birgitta. Oh, vilka tråkmånsar. Hon ville väl ha det lite romantiskt på julafton. Kan man väl förstå. Men Ullis kommer i alla fall. Ja, det hoppas jag. Har ni sett det här? Då. Förbered er på en chock. Jaha, vad är det nu då? Koriander på illegal spelklubb med transsexuella prostituerade. Nej, för fan. Han kanske blir lite inspirerad av oss. Det här är väl ingenting att skämta om? Förlåt. Det var dumt sagt. Förlåt. Hur skulle kännas för dig ifall det var din pappa? Jag menade inte så. Det kanske inte är så farligt. Jag menar, tidningarna skriver ju vad som helst nu för tiden. Bilden kan inte vara fejkad i alla fall. Vad håller han på med? Fattar han inte vad han gör mot sina barn? Har du ringt polisen? Ja, de ska börja leta. De var så sussig då. Hon visste inget. Men Clark var inte hemma. Hon kan ju knappast ha dragit iväg med honom. Nej. Så dum är hon inte. Men det är en sak som inte jag har berättat. Vadå? För ett tag sedan så blev Ullis nästan våldtagen. Va? Ja, vem då? Det var någon som försökte våldta henne efter taggens vernissage. Hon såg inte vem det var. Varför har hon inte sagt något då? Hon ville inte att någon skulle veta det. Men du har ju vetat hela tiden. Varför har du inte sagt något? Därför att hon inte ville det. Hon trodde inte att du skulle orka höra det. Men gud, jag klarar inte detta. Jag ska hitta Abbe Stel och kolla ifall någon som vet något där. Jag klarar inte detta. Men vad har polisen sagt? Vad har de letat? Jag vet inte. Jag har ringt flera gånger, men får ju prata med olika människor hela tiden. De har väl mycket att göra. Det kan inte vara så klart då. Ho, ho, ho. God jul i stugan. Men vad gör du här? Jag måste ju få hälsa på min familj på julafton. Och morfar det här, vad trevligt. Och lilla städerskan. Här ska du se, Samuel. Nu är det julklappsutdelning. Jag har tyvärr inte hunnit köpa några små julklappar än, men jag tänkte att kontanta medel, det brukar ju alltid vara uppskattat. Här ska du få se. Ulrika har försvunnit. Jaha. Hon har inte varit här sedan igår och ingen vet var hon är. Du måste ju ringa polisen. Det har vi redan gjort. Jaha, vad säger de då? Vad gör de? Ingenting. Ja, men vi kan inte bara stå här. Vi måste ordna en skallgång eller... Jag vill inte ha dig här, Claes. Jag kan hjälpa till. Claes, jag har försökt hjälpa dig, men nu har du gått över gränsen. Jack vill inte ha det här, och det måste du respektera. Ja, men lyssna här nu. Ulrika är min dotter också. Jag har ju rätt att få veta vad som händer. Var är pappa? Var är hon någonstans? Märkte ni ingenting att hon inte kom hem?
Varför hörde ni inte av er, pappa? Vi gick och la oss tidigt. Och det har ju hänt förr att hon har varit ute sent. Jag trodde jag kunde lita på dig. Jag trodde att du kunde ta hand om en... Ta inte ut det här på Ernst nu. Det är inte hans fel. Hans fel är det då. Men vi vet ju inte vad som har hänt. Jack, kom, bli inte hysterisk. Vi kommer komma tillbaka. Tror du? Ja, jag vet det. Ring så fort ni har hört något, är du snäll? Ja, jag lovar. Ja, stackars Jackie. Hur mycket ska hon behöva utstå egentligen? Du, jag har faktiskt tänkt precis samma sak. Fast hemskheter för oss verkar betyda lite olika saker. Du, Pamela. Jag har nog betett mig en smula irrationellt. Ja, det är också ett sätt att uttrycka det. Men när jag såg dig med Jackie så insåg jag plötsligt vilken förståndig ungdom du är. Ja, jag vet. Och att Jackie verkligen behöver dig. Och att hon är, ja, förälskad i dig. Det vet jag också. Jag kommer nog aldrig riktigt att förstå. Men har det någon betydelse egentligen? Så länge Jackie är lycklig. Det är en fråga. Kan du förlåta mig? Ja, vad är julen till för?